Ja, Robin och Elinor Törnberg, de har lyckats hoppa ihop en klassseger de också i Vilda Ryd-racet. Ja, hur har dagen varit för er? Ja, den har varit krävande, men den har varit riktigt rolig. Ja. Har det varit mycket sten och grejer vid sidan av vägen, eller? Ja, det har det varit. Det har det varit. Så det bjuder ju på allting. Vägarna har ju allt här verkligen. Ja. Från trångrelatier till snabba. Breda vägar också. Ja. Det, jag tycker det är skitfint. Det är fräckt, ja. Ja. Och det funkar då att köra utan noter och det här, utan det är bara att tuta och köra. Ja, det tycker jag är fint. Man gissar sig till lite. Ja. Läsa på skogen. Ja, men det är rätt kul det också. Ja, verkligen. Allting har ju sin charm i det här. Ja. Visst har du det. Men ni har klarat bilen helt och hållet. Finns... Ja, framänden har fått en liten törn, men det är kosmetika bara. Ja, det är ingenting att... Så det är som du behöver hem och bonka och slå direkt i verkstaden inte? Nej. Och kolla över bromsarna lite. Vi hade inga bromsar i slutet på trean. Nej. Och så var de dåliga på sista sträckan med då. Så får vi kolla över lite. Trean var tydligen rörig för många. Det var utan växellådor och det har varit mycket problem och det har varit frök och björk. Mm. Ja. Så är det. Alla samma förutsättningar. Ja. Och du har haft det bra i högerstolen? Jajamensan. Ja. Det har varit jätteroligt. Ja, och det funkar med det elektroniska tidkortet och allt det. Ja, det har funkat jättebra tycker jag. Kul att höra. Ja, smidigt. Ja. Vad blir nästa tävling då? SSR. SSR, ja. Då syns vi nästa om 14 dagar då. Ja, det gör vi. Ja, tack ska ni ha. Tack.